borta match mot Linköping står för dörren, tankar där? Spännande match, de är duktiga på sin hemmaborg. Det ska bli kul. Senaste matcherna har varit riktigt fysiska, vad tror du vi ska förvänta oss där? Som vanligt, de har ju varit stora och tunga i många år, nu kanske lite mer snabba än vad de har varit förut. Nej, men de har väl gått ganska bra i serien i år här för mig också, så det kommer bli tufft. Och hur är Storvretas form? Verkar vara riktigt bra. Ja, jag tror inte vi är nöjda egentligen. Serien säger sitt, vi leder, men jag vet inte, det finns mer att ta av spelet. Och jag vet inte, vi har tur att vi har som bred trupp. Vi har en första linan, en andra linan och en tredje linan som är jättebra. Och när den ena linan inte presterar så börjar den andra spela ut så att det blir tillräckligt bra. Så vi vinner matchen ändå. Jag tror att vi har bra bredd i truppen i år och det visar sig också. För egen del, spelat både back och forward, hur har det varit? Det är ju väldigt spännande att spela precis överallt och med alla möjliga spelare. Men som jag sa också, vi har en så bred trupp så det egentligen spelar inte så stor roll vart man spelar. Jag går in, försöker göra mitt och prestera och vara en tillgång till laget och till truppen. Om mustaschen börjar sitta? Ja, absolut. Jag vet inte, den växer sakta men säkert. Så den låter jag vara kvar. När vi pratar om Linköpings hemmaborg, kan man inte undgå Black Shield? Tankar där? Nej, jag vet inte. De tillför mig lite liv där och står och skriker lite med sina hesa röster. Men jag vet inte, det är kul när det blir lite spänning och lite mer livat i hallarna. Det saknas ju i vissa områden runt om i Sverige och vissa SSL-lag. Men jag vet inte, vi är förunnade med Red Eagles här och de har deras Black Shield och det är väl kul. Och vad tror du avgör nu då till slut? Nej, men det är disciplin och göra jobbet helt enkelt. Precis som alla matcher. Minst misstag brukar ju vinna matcher. Vårt försvar har ju varit relativt så liten här säsongen än så länge. Så nej, vi fortsätter på den inslagna vägen så ska det nog gå vägen.